Är det sista man som jag första matchen med dem? Ja, det är Ola. Ja. Sir.
i den bit som ser skräck på. Om vi tittar på den, så är vinkeln bra. Men ser du detta här? Det innebär att där har du pressat igenom stödet. Okay. Så stödet inte själv jobbar igenom. Men det är din muskler som knäppt igenom. Och det är därför du flyr. Ja, precis.